Göran Janson. Vi kör en låt då som en liten förband till Leksands spelmanslag. Ja, tack för det. Ska vi köra en nästa. Thank you.
För att spela trummor, eller hur? Det går ju så bra som helst. Det går bra med kulorna också. Ja, han har egen stocka. Det är inte många herrar som har. Ja. Kan du höra något mer?